Yep. Morning. Jag har funderat på en sak. Eller... det låter som jag har funderat på en sak varje dag. Och det gör jag ju faktiskt. Jag funderar ju mycket. jag kan inte ro för det. Min hjärna bara rullar på något sätt. Men det kan vara stilla ibland också. Det kan vara väldigt stilla. Det kan vara noll och ingenting. Ibland. Nej, men jag har funderat på, vi, ibland säger vi ju till oss själva att vi tabbar oss, att vi gör misstag och att vi klantar till det och vi snubblar i, eller trampar i klaveret och så vidare. Och jag har ju sagt någon gång att när vi pratar om känslor att... att må dåligt är att missförstå livet lite. Jag hoppas ingen tar illa upp för det. För att det är inte så jag menar det. Men ett misstag, ett missförstånd, snubbla, ramla, det är meningen. Det är meningen att du ska missuppfatta saken. Det är meningen att du ska göra vad vi kallar misstag. Det är där det går ut på. Du är här på den här planeten, i den här tröga världen, i den här tunga kroppen, i den här dömande, pekande människor omkring dig, eller... för att göra misstag. För att klanta till ett lite. För att trampa i klaveret. För att du vet, du kan, jag påstår att du kan inte veta om du är på rätt väg. Om du aldrig varit på fel väg. Det är liksom misstagen, obehaget, problemet som är vägledande. För att de flesta av oss är inte så starka i vår intuition och har inte så stark vägledning i positiv anda. Så vi måste nyttja det obehagliga, det negativa i livet. Som vägledning. För har du bara, ja, det känns rätt, jag gör rätt. Du vet, har du den känslan hela tiden. Ja, men då är du ju född med en självkänsla som är alldeles jätteovanlig. Jag följer mitt hjärta, jag bara går rakt. Och sen så är det, åh vad enkelt, jag går från klarhet till klarhet. Men hur många gör det? Du vet, en del, du vet, innan jag började skolan så kände jag så. Jag kände verkligen så. Att det fan var, åh vad skönt det är. Jag ska däråt. Så gjorde jag det så gott jag kunde. Men så när man började skolan så försökte jag, då fick jag ju för mig att jag skulle passa in. Och det är mitt största misstag. Jag försökte ju vara populär. Man kan inte göra större misstag än att försöka passa in. Och att vara populär. Det är den största jädra klavertrampet jag har gjort någonsin. Och kanske någon någonsin gör. Försöka passa in. Försöka bli omtyckt. Det är ju helt crazy att vi får för oss sådana galna idéer. men du vet. Och då en del tänker sig, ja men jag gjorde misstag, jag tänkte fel eller jag visste inte riktigt vad jag kände och så vidare. Om jag påstår, nu börjar hela världen gunga. All right. Om jag påstår att ett frö
inte har en medveten tanke, om jag påstår att ett frö inte kan logiskt tänka och ett frö kanske inte ens har känslor. Men hur beter sig fröet när du stoppar ner det i backen? Du stoppar ner det så här och så, hur du än stoppar ner det, så letar den sig först neråt och sen runt och sen uppåt. Så den tycks ju gå åt fel håll först. Den, hur den vrider på fröet, du trycker bara ner det. Så den går ju inte bara tjong rakt upp åt rätt håll. Fast hela dess DNA, hela dess instinkt, eller vad säger man, det kanske inte har. Hela dess kod DNA är till för att jag ska bli en blomma och jag ska pressa mig igenom markens yta och rikta hela min tillväxt mot solen. Fast hela DNA bara tjong, egentligen pekar rakt upp, så går den ner och sen så bruff, och så vidare. Så till och med dem går åt fel håll först. Det är meningen, vi ska göra det. Vi ska göra det. Vi ska. Det ska. Du ska göra. Du ska snubbla. Du ska ramla. Det viktigaste är inte att undvika att ramla. Det viktigaste är att förstå hur att resa på sig. Då har du ändå någon att lita på. Då har du åtminstone dig att lita på. Vad som än händer så kan jag ställa mig upp. Ja, jag måste lita på dem och dem och dem. Ja, men det är... det är inte fan. Min erfarenhet säger... Nah, lita på dig. Gör dig så stark så att... du ställer dig upp alltid. Vet du? Och du ska ju bröka upp. Du ska ju bryta genom jorden. Du vet, ibland när man är på en riktigt mörk plats, man riktigt jädra mörkt, så kanske du kan tro att du är begravd, men du är planterad. Du är planterad så att som ett vilset frö så letar du dig upp och du ska bryta marken och rikta. Sträva uppåt, framåt, vad du än gör. Det är precis som ägg, du vet, ägget. Det kanske inte var en bra jämförelse, det bara kom. Ägget, om skalet kläcks eller skalet krossas utifrån och in, då är det början till slutet. Då finns det inget liv kvar, då är döden. Men om du krossas inifrån och ut, då är det liv. Inifrån och ut. Ditt hjärta ska bryta loss inifrån och ut. Vad jag vill säga med det i samband med det är att vi ska bryta loss marken och sträva. Det är också det att om andra plockar upp dina spillror hela tiden. Om andra bryter loss åt dig. Då har vi ingen utveckling. Så någonstans ska vi göra det själva. Vi måste liksom komma på hur att göra det själv. Misstag är det bästa du kan göra. Vad du än pysslar med så kan du säkert tabba dig liksom, eller klanta till det. Så att varför inte klanta till det till någonting som du verkligen vill göra? Du kan lika gärna våga då. Om jag kommer göra fel och jag kommer klanta till det, men vad fan. Det viktigaste är ju att vi gör det där vi tyckte om att göra, det där roliga som... på något sätt så kanske en del säger,
Jag väljer tryggheten istället för nöjet. Eller tryggheten istället för friheten. För jag vågar inte. Det är för stort. Det blir för bra. Det är för mycket. Jag kanske klantar till det. Jag kanske gör misstag. Det kanske är fel. Jag kanske inte... Men fan, misstag, det kan du göra i vad som helst. Du kan göra misstag även där du hatar att göra. Så varför inte göra det i något roligt? Så att misstag är en väldigt stark vägledare. Misstag är ett väldigt säkert sätt att förstå vad du inte vill. Och det är där vi börjar. Det är bra att börja med att förstå, det här vill jag verkligen inte. Det här vill jag inte göra om. Det där provar jag och så gick det åt jäsingen. Det gick fel. Så då vet jag, det vill jag inte göra. Jag vill inte göra det. Bra. Uteslutningsmetoden är ju en fantastiskt bra idé. Om man till slut ska hitta sin väg. Liksom. Att du kan omöjligt veta att du är på rätt väg. Om du inte varit på fel väg. Och fel väg är ibland lättare att förstå att du är på. Än undra om jag är på rätt väg. Eller jag vet ju 100% att jag är på rätt väg. Bry dig inte om den rätta vägen. Gå dit du känner. Och är det fel väg så kommer det märkas ganska snart. Så det är inte farligt. Det är inte farligt att ramla. Det är nyttigt. Det är jättebra. Du ska missförstå saker. Du ska missuppfatta grejer. Du ska göra misstag. Du ska klanta till det. Det är det vi är här för. Den här planeten är klantig. Den här planeten är till för. Det är här du kan göra bort dig. Det här du kan göra bort dig. Det var precis som när jag gjorde lumpen. Så jag gjorde lumpen, militärtjänstgöring. Tredje elit infanteri haubitskompaniet ur Svea artilleriregemente. 32-14 Nilsson. Det, vad heter det? Och då säger ju major då att här gör vi män av pojkar. Ja, men då måste jag ju få leka färdigt. Så jag sprang runt och bara latcha hela tiden. Majoran sa, Nilsson, du är det värsta jag varit med om på 8 år. Han hade varit major i 8 år. Ja, det är bra. Det funkar. Sån är jag. Misstag. Gör misstag. Det är okej. Okay. Ut och klanta till det med dig. Men ta det med en nypa salt. Och ta det med någon viss lärdom. All kärlek till dig.